Zombie apocalypse. Tjena, i denna videon. Bam! Ännu en vulkanprodukt. Eller vadå, ännu en för denna videon. Jag vet inte vad som var i senaste videon. Men i denna videon. Vulcan Cyclone Spinners. Och de står det bara marksnurra. Får endast säljas i denna förpackning. Okej. Okay. Tror de så här det. Okej, det här ser ut som sådana klassiska som har funnits hur många... När jag var liten så kom de här i genomskinlig plast. Sexpack. Fanns mindre och större. Chrysanthemum. Colorful chrysanthemum. De var ju inte stora. Ja, det är krut. Krut var där. Så... Det var kruten, det är en krutgubbe. Vad står det med? 3,6 gram så det är 0,3 stycken. Precis, 0,3 styck. Så vi går bara ut och så kollar vi vad det är för något kul. Let's go. Cyclone spinners, vi bara tänder dem och kör. Är ni med? Let's go. Wow! Och den fick vi upp på den sista där också. Och den till... Jajamän! Vad tyckte du om detta? Jätteroliga! Det här är barnomsgrejer för mig. Ultrabarnomsgrejer. Bra snor, trevliga, billiga, roliga. Alla kan ha kul med dem här. Men det är sagt, jag hoppas du prenumererar. Jag hoppas du kommer upp in. Jag hoppas du skriver kommentar. Och hoppas du sprider kärlek. Bara det bästa. Bara njuter av pur och red om det. Ha det bäst. Hej!